Araba vinner de flesta nickduellerna, så också den gången när han hittar Rodevåg. Sen hoppar Araba över bollen, det borde han inte ha gjort. Kontringsmöjlighet för Kalmar. Ring tar sig förbi Daniel Johansson, och Ring kan göra 1-0 för Kalmar. Och det blir en dålig start igen för Martler och Falkenberg. Jonathan Ring med årets första allsvenska mål. Kalmars assistkung gör det själv den här gången. Och här har ni upprinnelsen. Araba hoppar över bollen. Trodde att han hade lagkamrater bakom sig. Det hade han inte. Spelet vände och Jonathan Ring gör tidigt i matchen 1-0 för Kalmar. Och sånt här slarv var ju precis det som Falkenberg skulle undvika. Senast mot Hammarby tappade ju Martler in ett tidigt mål för Hammarby. Sen gjorde Bajen ytterligare mål kort därefter.